Salubriven. Wow. Salubrin. Salubrin. Din nästa kul kan bli det sista. Feberyra. Det är feberyran, ja. Han lever i delirium. Celebrinium. Va? Kan Mercenary som får dörrar nu? Det här spelet. Va? Va? Om Mercenary kan få dörrar. Öppna dörrar. Ja, det tror jag. Eller bra. Ja, sjukt. Ja, det kan de. Jävlar. Har de väl alltid kunnat? Nej. För du kunde göra en mercenary bugg ju, att du fastnar bakom en dörr och så blir den teleporterad till och sen så var den odödlig i princip. Det gillar de inte, små liven. Nej, jag gillar inte heller den buggen. Nej, men det är bättre, men... Men vad fan! Dog du? Vad händer? Jag är så jävla trög! Jag är så jävla trög! Vad har du gjort? Vad har du gjort? Du driver! Vad gjorde du nu? Vad har du gjort? Nu talar du ur skägget här. Vad gjorde du nu, Slicke? Jag följer en guide. Ja. Och den säger... Dö och spana på Spirit Healer. Nej! Han är så dumma jävlar. Oh my god! Men vänta. Gick du och dog och insåg när du dött att det var HC? Gick du medvetet och dog och när du dör inser du att du har... Nej. Exakt. Men... Nej. Oh my god. Nej. Vänta nu. Nej. Nu guidar du oss igen. Ta oss igenom minuten. Innan, eller upp till takten här, innan detta hände. Berätta. Berätta allt. Vilket område var du? Hur gick det till? Wow. Jag var inne i en grotta med massa spindlar. Ja, ett tillfall. Ja. Ja. Och så säger guiden, nu ska du dö så att du sparar lite tid. Ja. Jaja. Jag går och dör. Lätta upp fyra spindlar som står och slår på mig. Det här tar ganska lång tid, jag var snabbare bara springa, tänker jag. Men jag tänker inte på att jag inte får dö. Boy. Du glömde visst att byta till hardcore istället på en guide. Oh my god. Nej. Fan. Det är modet, Mange, det är att du inte ska dö. Tog du? Det är hela grejen, vet du. Yeah, like.